väl någon som ska säga något innan vi ska börja? Det är ingen som känner sig manad. Är det det? Ja. För vi visste som inte. Ja, här har vi haft en underbar katastrof ikväll. Och det är allt folk som finns i lokalen och allt folk som har stått utanför och faktiskt har gett sig iväg hem. Och alla som står i köket och lite varstans. Som i alla fall vill lyssna. Och vi får hälsa alla hjärtligt välkomna hit. Ni har en liten biljett i handen. Och det var meningen att vi skulle ha en dragning på den. Nu säljer hon fortfarande de tre sista biljetterna. Så jag tror vi får plocka in den lottdragningen senare. Och det kommer att vara en skiva. Eskeföyrat. Som låtas ut. Och vi hälsar dem hjärtligt välkomna med en stor applåd. Ja, kamrater, mötesdeltagare. Vi heter alltså Öskefurat och det verkar kanske stödigt att säga det, men vi är från Piteå. Och vi ska spela och sjunga för er ikväll och berätta om Pitebygden och byn vi kommer ifrån. Öskefurat, det betyder, jag vet här i Västerbotten så på sina håll så säger ni dörsk. Säger ni det här då? Att man känner sig lite dörsk, lite däven sådär, lite Öskefurat, det är ungefär samma sak. Man känner sig lite vissen och man kan säga att ha bondång är att vara Öskefuret. Och nu är det väl så att den tid vi lever i nu, det är verkligen en bondångens tid. Det är mycket man har anledning att känna bondången inför. Och vi ska börja med en sång här som heter Bondångersång som handlar lite grann om det. Måhända har ni rätt, ni som kallar oss dumma, ni som känner till alla ränker och spel. Kanske har ni rätt när ni trummar på trumma för att tala om vad som är rätt eller fel. Men fastän vi är tysta är vi inte stumma. Vi säger inte mycket men vi tänker en del. Måhända har ni rätt, ni som kallar oss rätta, ni som känner till alla konster och knep. Kanske är vi lurade och vilseledda som inte släpper greppet om spade och grep. Men ändå kan vi se fast vi är förbisedda hur tiden och tillvaron tvinnas i trep. Och inte sjunger vi rent alla gånger när eftertanken hinner i fatt och tvingar oss att sjunga bondångestsången som skrattar en gråt och som gråter ett skratt.
sjunga mot ångestsången. Så skrattar en gråt och så gråter ett skratt. Och ändå har ni rätt, kanske ligger det något i att livet är summan av olika val. Därför att tanken att vi skulle stått i Milano på La Scala aldrig kommit på tal. Men å andra sidan så har Pavarotti eller aldrig sjungit i ljud.